Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi testa massor, och då menar jag massor. Jag kan inte hålla upp allting ifrån Morphe. Det är jättelänge sedan jag gjorde en Morphe-video på min kanal och idag är det dags. Jag såg den här helt fantastiska ögonskuggspaletten som är i collab med vad jag tror är en TikToker. Det är Avani Gregg och det här är så taggad. Jag kommer också göra ett wear-test på deras senaste foundation-släpp. Det här är deras Glow Stunner Hydrating Tinted Moisturizer. Så den här kommer ni att få se på mitt ansikte under dagen. Jag har en foundation till som jag hade tänkt göra hälften hälften. Det är en soft focus foundation medium to full coverage. Men jag gör nog den i en annan video. Kanske typ en testa nytt smink eller så framöver. Den här är jag ännu mer taggad på. Jag hade liksom beställt det här hem och sen släpptes den här. Så nu ska vi testa den. Så ni kommer få ett kortare wear test på den här idag. Låt oss hoppa in och börja med ögonskugga. Och jag kommer börja med att lägga ögonskuggsbas. Det här är Revolutions Ultimate Eye Base som jag håller på att testa ut just nu och älskar. Jag ska försöka komma ihåg och länka den här nere. Kostar typ 80 spänn och är hittills lika bra som min älskade P. Louise Eyeshadow Base. Alla Morphe grejer finns att köpa på Kix numera, vilket är anledningen till varför jag blev sugen på den här videon. Jag är också lite hes och lite snorig som ni hör. Och jag är inte sjuk, utan det är min pollenallergi som är cray cray och inte in a good way. Nu lägger på ögonskuggsbas och så hoppar vi in. Så där, då kör vi igång då med paletterna. Så den här är så himla fin. Jag tycker verkligen om upplägget i den här. Så här ser den ut på insidan. Jag kanske ska visa den så att ni ser hur den ser ut öppnad. Det här är då allihopa ögonskuggor. Men de här nere är vattenaktiverade eyeliner. Så man sprutar lite vatten i dem. Och jag tror inte Morphe har gjort någonting liknande innan. Så jag är skittaggad. Det är typ det som fick mig att bara... Okej, okay, let's go. Så det står wet your brush before you line. Står det på de här nere. Supergulligt koncept. Men först ska vi givetvis lägga lite eyeshadow. Jag har suttit här och tänkt lite grann, vad vill jag egentligen verkligen göra? Och det är ett tag sedan jag gjorde något riktigt, riktigt rött, orange, gult. Det är min absoluta favorit, så jag tror att vi kommer vara där. Om ni har sett min tidigare egna palett tillsammans med Gloss Gods, alltså min palett Incendio, så var ju den röd, gul och orange. Och det är ju mina favoritfärger. Så låt oss, jag börjar med att hoppa in med Maddie Don't, nej, jag tar Clown. Som är här uppe. Vi börjar helt enkelt med färgen Clown som är otroligt, otroligt röd. Oh my god. Jag blir lite till mig. En bra röd är inte alltid det lättaste alltså, att hitta. Om jag får säga det själv så är ju den bästa röda på marknaden den som jag gjorde i Gloss Gods. Eller min palett med Gloss Gods. Men alltså shit. Jag tror att jag ska göra ett half cut crease faktiskt. För det... Alltså det är lite svårt att tänka så här, åh varför har ni fått se i nutid, men det känns som att det var länge sedan som jag gjorde ett half cut crease. Så jag pressar helt enkelt den här på hela inre delen och hela yttre delen. Jag struntar i hur det ser ut på locket, för att där ska jag ju ändå använda concealer eller ögonskuggsbas för att verkligen få ut cut creaset. Så... Morphe kan ha en väldigt, väldigt varierande kvalitet tycker jag, men de senaste paletterna som jag har testat har varit i top notch kvalitet från Morphe. Och hittills den här röda, I must say, I think we have a winner. Och det säger jag bara baserat på första intryck. Vi får se när det är lite fler ögonskuggor i gamet. Under tiden som jag lägger på den här röda skuggan på båda ögonen så sveper jag också lite, lite grann i kanterna. Inget superintensivt, men jag ser till att den blir... lite, lite mjukare i uppkant, så ska vi se om vi kan få till en mjukhet med de orange och gula. En helt ren pensel, det här är från Beauty Act, det här är 203. Den här är trevlig för den har lite utstickande så den är inte lika hårt, vad ska man säga, packad längst ut. Och där går jag då in med You Mad som är den orangea. Jag kommer ju fokusera då på den röda, orangea och gula i första hand. De här borstarna är i alla fall supertrevliga, finns ju också då på Kix. Och här lägger jag helt enkelt över kanten och bländar så att de är redo för den gula som kommer vara den avslutande färgen. Och det här är bara viktigt att det håller sig mjukt och fjädrigt, inte direkt perfekt om ni förstår. Det perfekta kommer med det gula som är den sista. Vet ni vad de här skuggorna påminner mig om? Det påminner om någonting som Morphe inte har gjort på väldigt många år. Och det påminner mig om Jaclyn Hills originalpalett tillsammans med Morphe. Där snackar vi ögonskuggsformula. Jag avgudar den paletten. Men de har liksom lämnat den formulan lite efter sig, vilket jag själv tror är ett otroligt stort misstag. För den formulan är helt fantastisk. Jag älskar de här två ihop.
blända som en dröm, jättelättarbetade. Oh, I'm very excited. Alltså det här börjar riktigt, riktigt bra. Sedan tar jag en stor fluffig pensel. Det här är från NYX om jag inte missminner mig. Det här är en, som sagt, det viktigaste är att den är stor och fluffig. Och sen så går jag då in med den gula färgen som heter Beep Bop. Så himla söta namn. Och nu ska det vara perfektion upp till. Det spelar ingen roll om det är på locket eller ner till. Där ska vi skära ut och lägga massa härligheter. Vi ska se till att det är mjukt och bländat och fluffigt uppåt. Och det är väldigt, väldigt viktigt att man får till den mjukheten, annars kommer det alltid att se lite smutsig och obländat ut. Jag har helt klart varit lite orolig ända sedan, för kort, lång historia kort, så släppte jag i november en ögonskuggspalett tillsammans med Gloss Gods, som är, som ni säger, röd, orange och gul etc. Och jag hade svart hår och har haft svart hår hela mitt vuxna liv. Och paletten hade sålt slut när jag gick ifrån mitt svarta hår till det här lite ljusare bruna som jag har got going on just nu. Och jag har varit lite rädd att de här färgerna inte kommer poppa lika mycket på mig när jag inte längre har det svarta håret som en kontrast. I am no longer worried. Alltså nada. De här är helt fantastiska. Alltså den här, de här bländas så himla fint. Jag har inte sett en enda person använda den här eller recensera den här. Därför jag hade missat den vid lanseringen helt. Och då hittade den i butik när jag och eller min vän Angelica var här i Göteborg. Men alltså I love you. När jag är klar med den gula så tar jag mittenfärgen som är orangea och går över, för att det gula kan liksom falla över lite ibland neråt för långt så att det ser ut som att det har blivit fläckigt, fast det inte är det. Så jag går helt enkelt över en sväng till med det orangea. När jag känner mig satisfied så ska vi skära ut half cut creaset. Angående att skära ut half cut creaset då, så är det ju pretty simple. Jag tar ögonskuggsbasen, om den är färgad, annars en concealer, på en platt pensel och skär ut där jag vill ha mitt halva cut crease. Du kan också välja att göra ett helt cut crease, det hade varit jättefint med de här färgerna. Men jag gillar ju verkligen på min ögonform att avsluta det mitt i. Det blir som att de öppnar upp dem på ett sätt som jag verkligen tycker om. Så platt pensel, ögonskuggsbas, cut that crease. Jag insåg någonting nu som är inte min grej. Det är typ inga skimmer i den här. Det är en skimmer där och det här antar jag är ett skimmer. Ja, den här får det ju bli då. Den blir ju, det är mer som ett glitter dock. Eller om jag ska ha någon mellanorange på locket. Den här som heter Anuelle. Det är säkert inte så man säger det. Och sen jag hade tänkt att ha orange eyeliner. Eftersom det inte finns en gul eyeliner. En orange eyeliner. Men jag kanske bara, jag kanske ska ha, oj vad svårt det här blev. Jag kanske ska köra gult på den här då. Så gör jag nog då. Jag kör den matta gula. Nu kliar i mitt ögonbryn. Den matta gula på locket helt enkelt. Det får det bli. Då börjar jag bara med den helt tomma penseln. Och se till att det verkligen inte ligger i några fina linjer på locket med den här. Men jag vill inte heller ha den som har concealer på. Eller ögonskuggsbasen. För då är jag rädd att det liksom kommer med där. För då måste det vara ganska matt här. Annars kommer den matta bara och bli fläckig. Jag är ju inte världens fan av bara matta. Lux. Det måste jag verkligen erkänna. Sen vänder jag på den där jag nu inte har klappat då. Och tar den gula. Är inte världens biggest fan av matta lux helt. Men jag kör. Snälla vad fin. Och gul är så svårt också. Men det kan nog bli ok. Men det blir ändå det där som jag pratar om. Att det blir liksom lite ojämnt, men det kanske inte blir det när jag har byggt upp den färdigt. Jag blir liksom livrädd innan jag behöver vara det. Och nu kommer det också falla ner ganska mycket på min kind, för jag vill ha en ordentligt pigmenterad gul. Så jag är inte försiktig liksom, och det tar jag inte med i betyget alls. Okej, det här var ju inte fult. Inte alls faktiskt. Vet du vad, jag tror att jag stannar där och sen lägger jag lite orange. Så att det blir liksom orange, samma som det här uppe fast nere liksom. Så jag kör den gula ungefär lite mer halvvägs på locket, den delen jag har kört. Sen går jag in med förra orangea som jag haft redan idag, You Mad, och lägger emellan här.
Det här blir nog ganska käckt. Penseln jag använder är för övrigt från MAC och det är deras 242. Det är en av mina mest använda penslar ever. Okej, jag skulle ljuga om jag sa att jag inte tyckte om det. Because I love it. Alltså jag hade inte haft någonting emot lite shimmer action, men jättefin verkligen. Nu kör vi en liten snittskuren pensel, just den här ifrån Zoeva. Så ska vi göra en liten vinge. Nu är ju bara frågan då, ska jag ta en orange ändå? Jag skulle kunna göra i och för sig rött in till och så orange ut till. Så gör jag nog. Så gör jag. Jag kan också meddela att jag tror inte att det är vattenaktiverade eyeliners, utan det är bara skuggor. Som du tänkt att du ska vatten... Alltså, alla matta ögonskuggor kan du rent krasst använda till att vattenaktivera dem, om ni förstår. Ja, det blir ju väldigt... Den var ju väldigt enkel att jobba med faktiskt. Problemet är bara att det kan skada skuggorna. Alltså det kan göra att skuggorna blir mer svårhanterade. Men då tycker jag bara tipset är att blöta själva penseln och inte rakt i skuggan. I en vattenaktiverad skugga, då hade jag alltså som, eller i en vattenaktiverad eyeliner så, då hade jag sprutat vattnet rakt i själva pennan. Men det var väldigt, väldigt lättarbete. Det var bara lite svårt att få upp som en liten paste. Det ser superhärligt ut. Jag går och sätter på mig ett par lösögonfransar. Vi ska prata mer om ögonskuggan sen. Men jag går och tar på mig ett par lösögonfransar. Och så ska jag låta de här vattenaktiverade helt, helt torka. Sen går jag och blöter svampen. Jag har köpt det här. Det här är Filter Effect Brush och Sponge Duo. Och den köpte jag egentligen till den här foundationen då som heter Filter Effect. Men jag kommer använda svampen i den här idag. Kanske borsten också. Men vi ska se här. Ah, okej. Okay. Borsten kommer så här, den ser asnice ut, vi pratar mer om den strax. Och svampen kommer faktiskt i en egen kartong i den här. Så det är bara ett duo-kit liksom, det är ingenting speciellt för den här tror jag. Så här ser den ut innan. Microfiber. Okej. Okay. I'm scared, jag ska tvätta den här och blöta den här. Älskar formen dock, men jag är inte jättebig fan av mikrofiber. Men jag går och tvättar dem, sätter på ett par fransar. Och sen ska vi se vad det blir ut av det här. Så, jag tog på mig på fransar. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om de här. De här är från Cash Beauty. Det är färgen, nej färgen, i Style & Trance. Men jag testar dem, vi får se. Men den här svampen blev enorm. Den är lika stor som min kind. Den är jättemjuk och fluffig. Så vi får se vad jag känner om den. Jag kommer inte använda någon primer. Ni kommer som sagt få ett kortare wear test idag. Inte ett superlångt sådant, men ett kortare. Det här är alltså Morphe's High Protection Broad Spectrum Glow Stunner Hydrating Tinted Moisturizer. Och jag har Light Glow 2. Så det här är alltså inte den allra ljusaste. Jag hoppas inte att den är helt vansinnigt ljus på mig. Men jag har verkligen jättesvårt att välja färg när jag har testat så otroligt lite från Morphe senaste åren. Concealern som jag har köpt igen nu är ju en av mina favoriter. Och den känner jag igen, men jag kunde inte jämföra färgerna tack vare den tyvärr. Vi ska se, det är en vanlig squeeze tube med pump. Det gillar jag verkligen. Jag tog ut tre pumpar, den är definitivt ljus. Den kommer att kännas lite ljus. Men den är förhoppningsvis kanske inte jättehögtäckande. Så det kanske jämnar ut sig. Penseln som man fick med, den ska jag börja med att testa. Det är alltså en E63. Eller fick och fick, men oj. Ja, den har verkligen lätt täckning. Men det blir jättebra eftersom färgen var lite ljus. Men jag är också lite, jag har varit iväg hos min mamma och så. Och det betyder att jag har varit lite mer i solen än vad jag brukar. Så jag har definitivt fått lite färg, så jag tror att den här kommer bli bra ganska snart för mig. Oj, vad fin. Väldigt lätt täckning. Det kan jag säga direkt. Ingen hög täckning här överhuvudtaget. But it's fine. Jag ska inte köra ut den i det här, men den här funkade skitbra med... Oj vad mycket lyfter. Skitbra med penseln. Känns inte som att penseln såg ut så mycket heller. Jag har flera utav typer av penslar med den här typen. De är liksom hårdpackade med lite snedställda. Det gillar jag verkligen. Vi ska se här nu då. Gud, den här svampen är helt jävla enorm. Jag har aldrig varit med maken på storlek på svamp innan. Men jag kör direkt på den här klutten. Som sagt, det här kittet släpptes i samband med den andra foundationen som också är relativt ny. Så den är inte nödvändigt. Okej, svampen sög upp en hel del faktiskt. Jag tror jag får ta ut
Alltså jag hade ju inte så mycket här. Men jag tror jag i alla fall får köra med borsten lite till. För den är så lätt täckande och också därför väldigt lätt i konsistensen. Alltså den är väldigt vattnig. Jag är inte så noga för jag ska gå över med svampen då. Men jättefin. Oj, vilken fin bas. Alltså det här är nog en av de CC creamer slash färgade dagkrämer som jag har testat på senaste som är så här lätt. De flesta har lite mer täckning. Den här påminner mig otroligt mycket i täckningsgraden typ med skin tinten från Glossier eller någonting annat som har otroligt lite täckning. Fäster inte i mina torra fläckar. Den känns återfuktande men inte oljig. Den har en glow men absolut ingen onaturlig glow. Det här tror jag är en helt fenomenal bas för alla er som vill ha någonting otroligt lätt. Övertygad om att den också skulle vara jättefin bara med fingrarna påsmetat. Och ni såg ändå hur pass ljus den är. Den har liksom inte ljusat upp min complexion överdrivet mycket utan jag ser utjämnad ut och lite så. Har inte täckt några större perioder av rodnad. Men ändå lite grann liksom. I like it. I really like it. Vi återkommer till den om en liten stund. Men gillar den. Det står också att det är sheer buildable coverage. Ska vi kanske testa och bygga upp den? Bara, nu har vi lagt klart här på kinderna. Förstår du? Sen tidigare. Så jag lägger ut bara lite till. Det här är kanske ett halvt pump sammanlagt. Och så går jag över med penseln. Och ser om vi kan täcka rodnaden. Ja, det kan vi faktiskt. Nu när jag faktiskt testar. Det är ganska mycket tycker jag utav rodnaden som faktiskt försvinner. Och så går jag, alltså jag gillade verkligen den här svampen. Men jag vet inte hur mycket den suger åt sig. Jag måste testa den här med någon av mina andra baser som jag redan känner. Oh, den här är riktigt fin. Innan jag lägger på concealer så ska jag zooma in lite grann så ni får se hur den ser ut. Och med lite grann massor. Nu sänker jag också alltid då ljuset så att ni ska se verkligen hudtexturen. Och min hud är ganska bra just nu. Jag har lite småfinnar och sånt där efter att ha inte kanske varit världens mest religiösa hudvårdsfanatiker under semestern förutom solskydd och givetvis. Men den ser jättefin ut verkligen. Ni ser lysten utan att det ser, det är inget typ av glitter i den. Den är inte olje, den känns inte, det känns också som att den torkar ner ganska schysst. Har inte heller klätt åt sig lite runt torrfläckar och så som jag ändå har just nu. I like it. Så den här vet jag ju redan vad jag tycker om. Det här är, alltså vi kommer tillbaka till glowstunnen givetvis. Men det ser riktigt lovande ut. Men concealern är då inte ett nyköp för mig. Utan, eller jo, concealern är ju ny nu då. Men jag har haft den här tidigare. Jag har pratat om den förut i Rensa smink. Att jag verkligen tyckte om den här. Det har inte blivit att jag använt den. Men jag saknade den direkt när jag rensade ut den. Så det här är Fluidity Full Coverage Concealer. Och jag köpte den här gången i C, eller concealer då 1.55. Och nu är ju den här basen otroligt lite täckande. Och det här är en väldigt fulltäckande concealer. Så jag både skrapade av applikatorn. Jag har ingenting annat som jag vill täcka idag tror jag. Otroligt lite på applikatorn hade jag. Jag skrapade av den. Och sedan så går jag in här. Det är bara för att jag vill täcka upp precis under ögonen. Innan jag lägger ögonskugga. Men det här är en jättetrevlig concealer. Anledningen till att jag inte har använt den så jättemycket på kanalen är för att ni tidigare har tyckt att det är så jobbigt att beställa ifrån Morphe. Men nu när Morphe finns på Kicks egna hemsida. Så det är väldigt, väldigt lätt och tacksamt. Ja, den här är superfin. Och den sitter jättefint under dagen. Stark kandidat till mitt professionella makeup-artist-kit. När det beger sig igen. Men som sagt, jag la bara den minsta biten. Och vi ska också sätta det. Det här är ett helt nyköp för mig. Det här är Morphe's Bake and Set. Men jag har en krämrouge och jag har ingen bronzer. Och jag har tänkt att testa, ni redan har sett den videon när det här går upp. Det här är Solar Painten ifrån Glossier och Kajas nya flytande bronzer. Jag tänkte nämligen använda dem idag. Så jag väntar lite med att sitta bara. Och så samma sak jag väntar med cream blushet. Så jag går och gör bara bronzen snabbt. Eller ja, det är inte så snabbt. Men jag går och spelar in den videon. Och sen återkommer vi till dem innan wear testet börjar. Så då, jag har satt på bronzer då. Och den videon finns ju redan uppe om ni vill se min Glossier versus Kaja. Nu ska vi sätta på cream blush ifrån Morphe. Och det här är alltså leave a comment. Och jag tror att den här kommer bli asfin till. För att jag tror att den är lite varm. Eller skarv förpackningen. Jag tycker att den är jättefin.
Oh ja, det är en varm, ganska muted color. Jag tror att jag kommer ta lite grann på fingret bara. Och klappa in. Mm, luktar jättegott. Sött, vaniljigt. Som jag gillar. Oj, vilken fin. Okej. Den här var skitfin. Oj, vad mycket det blev. Ja, men den här är verkligen... låg till medium pigmenterad. Fantastiskt fin. Bländar som en liten dröm. Inga konstigheter. Kommer köpa fler färger direkt kan jag säga. De här har blivit... Jag köpte dem precis när de lanserade, men jag har inte hunnit med. Så kom semestern och så. Det här är så bra. Den har blivit så hyllad. Och I love it. Det ser så fint ut. Jag tror att jag kommer skippa någon highlighter idag. För jag har liksom som en skön glow from within kind of look. Sen är det då det här med pudret. Det här är alltså deras Bake & Set i Translucent. Jag kan inte recensera den här typen idag för att jag kommer ha så otroligt lite puder på mig. Eftersom det inte är en sån typ av bas jag går för idag. Men jag ska ändå använda lite grann. Det här är en Katie Jane Hue, hennes lilla pensel. Och jag kommer sätta i mitten av mitt ansikte här. Precis under ögonen. Oj, vad fint. Okej, jag kanske kan säga en åsikt ändå. Jag har redan gjort ögonskuggan och allting, så jag har liksom satt längst upp. Men oj, vad fin. Lite på näsan, så att den inte är helt glansig. Då gillar jag hellre att det är en fake glans som highlighter. Och så lite bara här emellan. Oj, vad fräsch bas jag har idag. Holy schmoly, vad fint. Jag kan inte säga jättemycket mer än att det känns väldigt bra. Det ser inte ut att lämna något white cast. Alltså att det blir som en vit hinna bara för att det är translucent. Och det kändes otroligt, jag hatar redan förpackningen. Det kändes otroligt mjuk och följsamt, men jag får återkomma till det ärligt talat. Fråga i kommentarsfältet så lovar jag att jag kan svara där. För att då har jag garanterat, jag låter den ligga här på bordet så kan jag testa den några fler dagar. Och det är definitivt några dagar innan ni får den här videon. Så himla fint. Det är allt som jag har att testa, eller? De här har jag allihopa öppnat. Vad ligger ni kvar på bordet för? Och jag dreglade lite också. Det går så jävla bra nu. Älskade ögonskuggspaletten, det kan jag säga här och nu. Jag tyckte jättemycket om krämblushet. Vet redan att jag älskar concealern. Det här är ett riktigt, riktigt härligt wear test. Men vi ska då inte testa den. Den ska vi testa i en annan video. Men vi ska ha ett litet wear test på den här. Så nu är klockan ändå lunch. Den är strax efter lunch. Så ni kommer få ett 6 eller 7 timmars wear test, absolut max. Jag skulle säga 6 timmar blir nog, jag ska försöka få till ett 6 timmars wear test så ni får se. Framförallt om den bara faller av direkt, om jag svettas bort den direkt, det är väldigt varmt idag. Eller om det sitter som det ska. Så jag återkommer igen om några timmar, ni får bara ett wear test, så vi syns om 6 timmar. Vet ni vad, jag är en sopa. Det blir inget wear test av den enkla anledningen att den filen är korrupt och jag kan inte föra in den här. Så jag kan säga det att basen satt jättefint även efter 6. Jag tror att jag till och med kom upp i 7 timmar och den satt jättefint och jättebra. Den har en väldigt väldigt lätt täckning men otroligt fint och den satt fint på min torra hud. Torkade inte konstigt, pilen inte av. Superfint helt enkelt. Så det är vad jag kan ge er. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Oavsett, tack för att du är här. Prenumerera jättegärna. Hej då!